Ja, vad ska vi börja någonstans? 4-0 seger hemma mot IFK Värnamo. Hur skönt är det att äntligen ha gjort mål och tagit säsongen för 23 poängare? Nej, det känns otroligt skönt. Vi har ju startat de här två matcherna utan att göra något mål och idag får vi utdelning. Vi gör 4 mål framåt och släpper in 0, så det känns otroligt skönt. Ja. Och som kronan på verket då, så nickar du in 3-0 målet där. Vad gjorde du då uppe i straffområdet egentligen? Ja, jag har ju tittat igenom med de två första matcherna och jag har inte fyllt på i boxen riktigt, så det känns skönt att få utdelning. Kommer in bra där och Adnan får till ett bra inlägg och jag nickar in den i borten. Så snyggt där. Ja, sen får jag utdelning där i andra halvlek, får upp lite självförtroende och ger en assist till Aron. Så det är otroligt skönt. Sen är det ju hela laget ska ha stor eloge för att jobba riktigt bra och tillåter inte Värnamo komma in i matchen. Säger vi så? Ja.